Energikooperativ, det är en sammanslutning av människor, folk som har valt att gå tillsammans, exempelvis en ekonomisk förening, för att gemensamt investera i förnybar energi. Och det kan handla just om produktion i förnybar energi eller energieffektiviserande åtgärder. Och det är, framförallt så får man tänka att de här föreningarna, organisationerna, de har en annan logik än affärsdrivet. De tänker inte i första hand på ekonomisk avkastning, utan det är miljö och det sociala aspekter som kommer in. Och det är just det vi har tittat på i ett projekt där vi jämför energikooperativ i Sverige, i Danmark och i Nederländerna. Svenska delen finansierad utav Formas. Den största gruppen som finns, det är vindkooperativ. Det finns ett 80-tal vindkooperativ och där är det privatpersoner som går samman och investerar i att bygga gemensamt ett vindkraftverk. Då köper man en andel och man gör det ofta för två syften. Det ena syftet, det är miljönyttan, men också för att man får en ekonomisk avkastning från vindkraftverket varje år. Vi har också ett 30-tal ekobyar i Sverige, men ekobyarna ser väldigt olika ut sinsemellan. Det kan vara från 5 till ett 50-tal hushåll, men där det finns några gemensamma nämnare. Och de 3 vanligaste gemensamma nämnare är att det är resurseffektivitet, det är energieffektivt och det är en social gemenskap som är väldigt mycket i fokus. Det tredje exemplet, det är solkooperativ och de påminner ganska mycket om vindkooperativen. Det är alltså invånare som gemensamt har investerat i solcellsproduktion. Det kan vara antingen i form av att man bygger på ett hustak, en större anläggning eller på en markyta. Och de här medlemmarna, precis som vindkooperativen, de investerar för miljön och för en förnybar energiproduktion, men också på sikt att få avkastning ekonomiskt. Vi är ganska bra i Sverige på energikooperativ. Det finns en hel del och det finns många som har jobbat med det under lång tid, men vi kan bli bättre. Och särskilt kan man se det eftersom vi jämför då med Nederländerna och med Danmark. Och där kan man se både i reella termer och i relativa termer att de har fler och en starkare rörelse i de här två länderna. Vi har sett förklaringar i och med att vi har gjort jämförelser mellan länderna och då har vi haft möjlighet att se exempelvis Sverige har ganska annorlunda institutionella ramverk och förutsättningar. Och det är en lång historisk förklaring till det. Bland annat så har vi ett väldigt centraliserat energisystem, ett elsystem, stora aktörer. Det har inte varit möjligt då att komma in på elmarknaden exempelvis. Vi har också kommit ganska långt i omställningen till ett förnybart energisystem och hållbarhetsfrågan har varit aktiv länge i Sverige. Men vi har också haft starka kommuner historiskt som har jobbat med fjärrvärmeexpansion exempelvis. Och det gör sammantaget att utrymmet för kooperativa former har inte varit riktigt lika tydligt i Sverige. Vi har inte heller haft riktigt lagstiftning som har varit till kooperativens fördel. Exempelvis så ser vi att vindkraftkooperativen har haft en lagstiftning som infördes i slutet av 00-talet som var till deras direkt nackdel. Det är viktigt med energikooperativen för att det demokratiserar energiproduktionen. Det svenska elsystemet bygger på kärnkraft, det bygger på vattenkraft till väldigt stor del. Det är 80% av produktionen. Det är någonting som är ganska abstrakt för oss medborgare. Vi har ingenting direkt med det att göra. Här har vi möjlighet att påverka. Vi har sett i andra länder att faktiskt kooperativa former av energiproduktion har haft betydelse. Det har påverkat omställningen. Bland annat så såg man i Danmark hur pionjärer i vindkraftsproduktion faktiskt var med och startade den vågen. Vi har också sett i Österrike hur pionjärer i solfångare, där man får värme från solen, också var med och påverkade och startade den väldigt starka utvecklingen. Och även i Tyskland. Olika former än det traditionella var viktigt för energivänder, den stora tyska omställningen där vi har haft väldigt stark utveckling av solceller. Det som krävs att Sverige ska bli bättre och fortsätta vara bra på energikooperativ är att vi har en lagstiftning som faktiskt inte motarbetar energikooperativen. Vi såg bland annat i studien att vi har de sista 5 åren bara har vi ett 20-tal vindkooperativ som faktiskt lagt ner. Och det blev vi såklart väldigt nyfikna på. Och det vi såg var att vi bland annat har haft en lagstiftning som påverkat dem negativt, som infördes i slutet av 00-talet. Vi har också ett lågt elpris och haft det några år och det påverkar negativt avkastningen i slutändan. Men vi har också byråkratiska processer som påverkar viljan och som påverkar det organisatoriska i ganska stor utsträckning.
Idag hamnar mycket av subventionerna och stödet hos företag och investeringar i individuella anläggningar. De kooperativ som vi har studerat, de har alla upplevt att de kämpar hårt med ekonomin men också med en ganska krånglig byråkrati. Så förutom att underlätta här så behöver Sverige hitta nya lösningar för att stimulera de viktiga sociala och de organisatoriska aspekterna för att underlätta för Sveriges energikooperativ.